jag tänkte hälsa er alla hjärtligt välkomna till Läkarförbundets webbinarium. Hur säkerställer vi kompetensförsörjningen av specialistläkare? Kompetensförsörjning är en av välfärdens viktigaste frågor. Svensk hälso- och sjukvård har under lång tid lidit brist på specialistläkare. I Socialstyrelsens senaste rapport beskriver 19 av 21 regioner att de har brist på specialistläkare. Samtidigt så är det många yngre läkare som sitter fast i väntan på en AT-tjänst. Vi ser att dagens tudelade system där staten har ansvar för grundutbildningen och regionerna för utbildningstjänsterna, AT och ST, inte fungerar. Det är en fråga som berör oss alla. Det är en fråga som är viktig för hela samhället. Det är viktigt för att vi ska kunna erbjuda en jämlik och tillgänglig vård av hög kvalitet i hela landet. Det är viktigt för att vi ska kunna erbjuda en god kontinuitet för våra patienter. Och det är viktigt för att säkerställa att arbetslivet blir hållbart med en god arbetsmiljö och en rimlig arbetsbelastning för Sveriges specialistläkare. Mot bakgrund av detta har vi tagit fram en kompetensförsörjningspolicy som vi som förbund står enade bakom. Bärande förslag är att staten ska ha det övergripande ansvaret för att dimensionera och samordna läkares utbildning. Från grundutbildning över AT och BT till ST. Sammanlagt lanserar vi 47 förslag som syftar till att säkra den framtida kompetensförsörjningen av specialistläkare. Policyn behandlar kompetensförsörjning ur tre olika perspektiv. Det är läkares utbildning och fortbildning. Det är ett lite bredare ansats där vi beskriver bristspecialitet, glesbygd, men också hur man kan behålla kompetens, arbetsmiljö, arbetsvillkor och slutligen hur vi på ett bra sätt kan ta tillvara utlandsutbildade läkares kompetens och vi säkrar att de kommer in på den svenska arbetsmarknaden. Min förhoppning är att vi tillsammans med stat och region ska kunna på ett verkningsfullt sätt arbeta för att en gång för alla säkra kompetensförsörjningen av specialistläkare i hela landet. Med detta tänkte jag lämna över till Eva Nordin som är dagens moderator ska leda oss framåt denna knappa timme, 45 minuter ungefär. Tack för det Sofia och jag vill säga varmt välkomna till er alla till det här webbinariet och innan vi startar så skulle jag vilja presentera vilka som deltar. Vi ska alltså prata om hur vi ska säkerställa framtidens kompetensförsörjning. Det är en fråga som har funnits med under många år. Nu kommer det här policydokumentet och det finns alltså, som Sofia sa, 47 olika förslag. Vi kommer att prata om några av dem under det här samtalet. Ja, målet då med det här policydokumentet och framtidens kompetensförsörjning, det är ju att det ska finnas en god och jämlik vård. Men hur når man dit? Vilka utmaningar finns och vilken roll ska staten ha? Ja, jag tänkte säga varmt välkomna till panelen. Irene Svenonius, hon är moderat finansregionråd i Region Stockholm. Vi har med oss Maja Fjästad, socialdemokratisk statssekreterare med ansvar för sjukvården. Och hon finns med oss under den första halvtimmen. Vi har också Ann-Marie Wennberg Larkö som är ordförande för det nationella vårdkompetensrådet. Hon är också sjukhusdirektör för Sahlgrenska universitetssjukhuset. Vi har även Monica Johansson, regionalstyrelsens ordförande i Sörmland. Och hon representerar Socialdemokraterna. Nu ska vi se om ni alla slår på era webbkameror här så ser vi er i bild. Och sätter på ljudet också så finns ni med oss. Jag vill också säga varmt välkomna till er andra som har valt att delta i det här samtalet och som finns externt på länk.
Det finns en möjlighet att skriva till oss på chatten och jag plockar upp frågor i mån av tid. Men varmt välkomna att delta med frågor, ni som vill det. Ja, en av de största utmaningarna i vården är ju kompetensförsörjningen. Och Läkarförbundet menar att regionerna misslyckas med detta. Läkarförbundet presenterar också i sin kompetensförsörjningspolicy att staten ska ha det lagstadgade ansvaret för kompetensförsörjning. Jag tänkte att ni skulle få reagera på det här, och håller ni med om detta och motivera gärna kort era svar. Det ser ut som Maja är på hugget här. Alltid på hugget. Vad säger du? Ska staten ha det lagstadgade ansvaret för kompetensförsörjningen? Tycker du det? Det här var ett pikt förslag, tänker jag. Man vill alltid ha mer makt. Men det finns ju för- och nackdelar, och det finns anledningar varför strukturen är som den är. Jag tänker dels att staten har ett väldigt starkt ansvar för kompetensförsörjningen, förstås via grundutbildningen, men också på, med andra styrinstrument. Vi har ju, jag tycker att det finns också goda anledningar förstås att regionerna är ansvarig för kompetensförsörjning i vissa delar. Och det är förstås att regionerna är arbetsgivare och behöver vara attraktiva arbetsgivare, och kompetensutveckling behöver ligga nära de behov som finns i den specifika regionen. Från statens sida har vi tagit några kliv framåt de senaste åren, tycker jag, i att ta ett samordnade ansvar. Dels har vi inrättat det här vårdkompetensrådet som Ann-Marie är ordförande för, som just har den här ambitionen att ta lite starkare statligt grepp. Och det här är ju ett organ som vi ser stora möjligheter att utveckla. Vi har också gått ovanligt långt in i kompetensförsörjningsfrågorna i vår senaste överenskommelse med SKR, där vi tittar lite på AT-tjänsterna inte minst. Så jag stannar där så länge och släpper in Irene Svenonius. Vad säger du? Håller du med Maja, och vad tycker du om Läkarförbundets förslag? Ja, det kan ju förvåna många här, men jag tror att Maja och jag delar många åsikter runt de här frågorna. Att det krävs absolut en närmare samverkan mellan staten och regionerna kring kompetensförsörjning. Jag tycker att det är väldigt bra med det här vårdkompetensrådet, där man kan ta fram underlag för att på en nationell nivå se vilka behov vi har strukturellt i hela landet. Men det är ju i varje region som vi har ansvaret för att kompetensförsörja vårt län. Och därför måste ju också regionerna ha det bärande ansvaret. Precis som Maja påpekar, så är det ju i våra verksamheter som läkarna är anställda efter grundutbildningen. Men absolut att det behövs ett bra datadrivet prognosunderlag för hela landet, vad hela landet behöver inom olika specialiseringar. I Region Stockholm, som ju är den största regionen, så har ju vi utbildningar inom alla de 61 specialiseringar som Socialstyrelsen till exempel har tagit fram. Men det kan ju inte alla ha, och då måste vi ju säkerställa att det på nationell nivå ändå finns, att vi har en säkerställa den försörjningen, en bättre samverkan helt enkelt. Jag låter er prata, alla deltagare får säga sitt först innan vi startar en diskussion. Irene, kan du se om ditt ljud går att skruva upp lite till, så hörs det lite bättre? Jag ska se vad jag kan göra. Ja, det hörs, det är inte det, men det kan höras lite bättre, tror jag. Okej, ja, jag försöker. Ja, jag går vidare och vänder mig till regionen, Region Sörmland och Monica Johansson. Vad säger du om Läkarförbundets förslag att det är staten som ska ha det lagstadgade ansvaret för kompetensförsörjningen? Tack så mycket. Precis som Irene inledde, så kan det ibland kännas lite förvånande då när stat och region har lite grann samma synpunkter, och moderater och socialdemokrater dessutom har ungefär samma synpunkter. Men det finns förstås för- och nackdelar såklart, och redan idag så har ju staten ett stort ansvar, men också regionerna har ju ett jättestort ansvar. Precis som Irene var inne på slutet, där Region Sörmland egentligen är en ganska liten region i sammanhanget.
där vi inte helt klarar av hela ansvaret själv utan behöver hjälp av andra. Och det är här vi behöver titta på det här med både prognosverktyg, hur ser vi till att vi faktiskt försörjer hela landet också med de kompetenser som vi behöver. Och där krävs det också då ett större samarbete mellan staten, regionerna men också lärosätena så att vi också får de här olika delarna att hamna på plats. Och där jag kan se att sjukvårdsregionerna för våran del också har en stor roll att hjälpas åt och samverka ännu mer i hela de här bitarna. Jag stannar där. Tack. Tack för det. Och så går vi vidare till Ann-Marie Wennberg också. Vad säger du om förslaget? Mm. Ja, nej men alltså, vi i det nationella vårdkompetensrådet har ju vårt uppdrag ifrån regeringen och det som ligger i uppdraget är ju just det här att titta över hur ser det ut nationellt, alltså komma med underlag, prognoser, rapporter, faktaunderlag på en nationell bas men även på en regional. Och sen också se hur kan vi så att säga samordna oss nationellt. Men också då ha kontakt med sjukvårdsregionerna. Det ligger också i vårt uppdrag just att vi startade här i höstas. 6 stycken i varje sjukvårdsregion. Regionala vårdkompetensråd. Så att, och då samverkar vi emellan oss. Och då knyter man ihop det nationella med det regionala. Och här sitter ju med i rådet, så har vi med lärosätesrepresentanter, vi har regionrepresentanter och också kommunrepresentant, och det speglar också det som är i de regionala kompetensråden. Vi ska komma till det nationella vårdkompetensrådet lite senare. Jag tänkte bara kort, nu har alla paneldeltagare fått replikera på Läkarförbundets förslag här. Jag ville bara kolla med dig, Maja Fjästad. Du pratar om att det finns för- och nackdelar med förslaget och du säger också att du tycker att staten visst ska ha ansvar och det har de ju för grundutbildningen, men delar måste finnas ute i regionerna. Hur tycker du att det ska fortsätta så som det är nu, eller hur ska jag tolka dig? Jag tänker att om jag ska lansera en storslagen reform av vårt utbildnings- och regionsystem så gör jag det faktiskt inte just här nu. Men jag tycker att det finns snuvad på konfekten. Jag tänker att det finns, jag tycker faktiskt att det är värt att lyfta upp båda delarna. Jag tycker också att Irene beskriver bra att regionerna behöver vara starka arbetsgivare, ta ett ansvar. Det är också tydligt föreskrivet. Jag tänker att ibland i debatten låter det som att staten lämnar här vind för våg och läser läkarna ens en bok efter grundutbildningen. Vi har ingen koll. Nej, men så är det faktiskt inte. Det finns väldigt tydligt stipulerat i HSL regionernas ansvar för läkarutbildning och läkares fortbildning. Så att det är liksom inte... Det är inte ett laglöst land, vill jag säga. Men jag tycker också att staten ska ha en stark roll i läkarutbildning. Det är en samhällsfråga. Det är fråga om folkhälsa. Det är fråga om hela samhällets funktionalitet. Och jag tycker att vi har tagit tydligast kliv framåt. Både med vårdkompetensrådet och med våra senaste överenskommelser med SKR. Där vi då förstås, needless to say, har en stor samsyn med SKR kring det. Tack för det, Maja. Jag tänkte koppla in Sofia Stale Rydgren, Läkarförbundets ordförande. Mm. Fast nu har du hört de olika paneldeltagarna här som har reflekterat över ert förslag. Vad säger du? Vad har du för funderingar kring det som tas upp? Mm. Nej, det som är tydligt för oss är ju att vi har 21 autonoma huvudmän som själv sitter och försöker dimensionera och planera. Och det vi efterlyser är ju att staten kommer in mycket, mycket tydligare och samordnar och dimensionera. Jag tror att det är ett bra steg man har tagit med nationella vårdkompetensrådet, men jag tror också att man kan göra mer på sikt. Rådet kan få ett starkare mandat, man kan också följa upp betydligt mer än vad man gör idag. Vi ser att det inte har tillskapat så många AT-platser till exempel som det behövs, så att säga. Så att regionen tar idag inte det lagstadgade ansvar man faktiskt har. Så att vi tror att man behöver jobba vidare för att hitta att staten tar ett större ansvar och styr lite på ett annat sätt än vad man har gjort hittills.
Det är lite grann det jag hör under mellan raderna lite grann också, så att säga, att man efterhör också. Kanske jag inte säger att folk skrattar, jag kan tolka det positivt, men vi behöver också hjälp att lägga kartan på något sätt. Och där har ju faktiskt staten ett ansvar, för man kan titta på helheten. Regionens ansvar är kanske att titta på det egna behovet, men staten har ett ansvar för behovet över hela landet och att man samordnar det och dimensionerar det på ett bra sätt. Jag tänkte att du ska få återkomma och svara på frågan när vi pratar om vårdkompetensrådet, hur du vill se ett starkare mandat. Vad är det för starkare mandat du vill se, Sofia? Jag lämnar den frågan tills vidare. Irene, du vill komma in. Ja, men jag reflekterar kring att varje region har ansvaret för kompetensförsörjningen i sitt län. Och det är ju själva grundbulten för det, för regionernas planering, för både AT och för ST. Och för att vi i vår region hela tiden utökar nu kapaciteten. Utmaningen blir ju nu när vi både ska ha AT, kanske under en 10-årsperiod, och samtidigt gå över till att ha fler och fler som går på bastjänstgöring enligt med det nya utbildningsprogrammet. Och där tror jag ju att regionerna och staten måste prata med varandra, och möjligen också att staten ska känna ett ansvar för att det kommer att vara en puckelkostnad för alla regionerna att ha två system parallella. För vi från regionerna vill inte lämna några av de läkarna som har gått in i det gamla utbildningssystemet och lämna dem i limbo. Utan vi måste ju upprätthålla en hög nivå på mängden AT samtidigt som vi ökar upp på bastjänstgöringen. Det var min ena reflektion. Den andra är ju just att staten göra prognoser på vilka behov har vi på nationell nivå av olika specialiseringar inte minst, och av läkare totalt sett. Men att regionerna måste ju var och en inom sitt fögderi göra motsvarande prognoser, och då kan man ju jämföra dem. Misstämmer dem? Finns det någonting vi har anledning att se över? Och det är också därför det är bra att vi ska samarbeta inom sjukvårdsregionerna, så att det inte är varje region för sig som ska klara det här utbildningsbehovet. Sen är ju min fundering tillbaka till Sofia och Läkarförbundet. Om ni vill se ett statligt ökat grepp som i praktiken skulle kunna innebära att staten pekar på var läkarna ska göra sin AT eller ST, kommer era medlemmar och vara positiva till att bli anvisade platser runt om i landet, eller vill de kunna påverka sin boendeort? Ja, jag skickar den bollen direkt till dig, Sofia. Hur styrande ska staten vara i den här frågan? Det vi har tagit fram, det är just den dimensionen att man behöver ju liksom ha, där har vi lagt det på samordning och dimensionering så att säga. Sen finns den ju, den frågan finns ju redan idag så att säga, hur länge är man beredd att vänta på något innan man flyttar. Sen ser vi att väntetiden för AT är ju jättelång egentligen i hela landet idag. Vi ser att tiden från det att man tar examen till man blir legitimerad blir bara längre och längre. Och vi vet om att det är många regioner som inte utbildar för det egna behovet heller, om man tittar och räknar på antalet AT-platser. Tittar man på BT så är det 8 regioner idag som inte ens har planerat för att införa BT det kommande året. Så att det finns ett stort behov av att staten ändå kommer in och säkrar upp liksom samordning och dimensionering. För det här tudelade ansvaret som finns idag och de problem som vi brottas med har funnits länge under många år. Den här frågan är ju långt ifrån ny. Om nu staten ska få en ökad, ett lagstadgat ansvar för kompetensförsörjning, vad säger ni andra? På vilket sätt kan staten då stödja regionerna så i den här frågan för en mer jämlik och effektiv kompetensförsörjning? Vad säger du, Monica Johansson? Vad är det för behov ni har ute i regionen utifrån statens sida? Det behovet vi har, det handlar ju precis som jag var inne på lite grann i det första inlägget, att en liten region har ibland inte möjligheterna liksom att ta helhetsgreppet för till exempel specialistutbildning. Och vi behöver också ha stöd och hjälp i en del saker som handlar både om tydligheten,
uppföljning till exempel, prognosverktyg i mångt och mycket. Och det är därför jag också pekar lite grann på sjukvårdsregionernas möjligheter också att göra ett samarbete och en samverkan där. För dimensionera, planera, det behöver ligga på staten och samtidigt också med de lärosäten som vi har. Och i Sörmland ingår ju den sjukvårdsregion där vi faktiskt har två lärosäten som har två läkarutbildningar också. Och hur hanterar vi det här på ett bra sätt? Och jag tänker också att vara tydlig också med de kraven som ställs på arbetsgivare också. Både i fråga om AT-tjänstgöring men nu också den nya BT-tjänstgöring. Och Irene var inne på det här också med att vi kommer att ligga i dubbla spår så att säga. Vilket gör också att det är inte alldeles lätt hanterat. Utan det behöver vi säkert också på något sätt både stöd och hjälp i. Och i Sörmland så är det ju någonting också som vi ser som arbetsgivare att vi behöver arbeta med. Mera, vilket har gjort också att vi har ökat på antalet AT-platser och antalet ST-platser för att också se till att vi kompetensförsörjer vår egen region. Men vi behöver också göra det i det större perspektivet. Så mycket om tydlighet, uppföljning, dimensionera och planera tillsammans med lärosätena också. Mm, mm. Nu har tiden gått fort. Vi ska gå över till del två i den här diskussionen som handlar om det nationella vårdkompetensrådet. Och det ska ju vara en slags nationell arena då mellan vårdens huvudmän och lärosätena kring vårdens kompetensförsörjning. Och jag tänkte först vända mig till dig, Sofia, som vill gärna på sikt se ett starkare mandat, säger du, för det här rådet. Vad är det för starkare mandat du vill se? Ja, vi har ju varit inne på det, att rådet har ju fått ett rådgivande uppdrag idag. Och vi hade väl velat se ett tydligare mandat där man kan arbeta mer utifrån liksom att säkerställa dimensioneringen av utbildningsplatser och uppföljningen av den. Det finns motsvarande, det heter inte råd, men Nederländerna till exempel har ett råd där man jobbar mycket med planering och dimensionering och uppföljning. Så man hade kunnat titta lite grann på den förlagen så att säga. Sen tycker vi det är jättebra att staten ändå har klivit fram och tagit det här ansvaret i form av nationella vårdkompetensrådet. Maja Svästad, tycker du då att det är en bra idé att ge ett starkare mandat på sikt och att man kanske ska snegla då på Nederländerna? Nej, men det gör vi. Nederländerna är ju en av flera länder som har intressanta sjukvårdssystem. Och det här var ju liksom ett nytag lite grann med vårdkompetensrådet. Det är ju så viktigt att det till och med står inskrivet i januariavtalet. Det tänker jag säger någonting om tyngden. Och vårdkompetensrådet är ju liksom en... Det kan verka... Jag tänker att det är en byråkratisk konstruktion, men det är faktiskt rätt banbrytande. Men jag gör lite reklam för dig här, Ann-Marie, när du får komma in och berätta mer om hur banbrytande det är. Dels att vi gör det här tillsammans med Utbildningsdepartementet, och därför att det blir liksom ett sammantaget grepp. Jag tänker att Sofia, du lyfter också det här med hur dimensionerar vi utbildningsplatser i Sverige. Ja, men vi har kanske att man säger att det är ett traditionellt system med uppdrag till högskola. Här kopplar vi ihop de sektorerna på ett sätt som jag själv tycker är ganska elegant, om jag får komplimera mitt eget arbete. Sen tänker jag också att det här som början, som du beskriver också, Sofia, så ser jag ju alla möjligheter för vårdkompetensrådet att utvecklas. Det har ju ett ganska brett mandat, det har vi liksom börjat känna in området. Det finns de här regionerna som har initieras, de här råden som är i sjukvårdsregionerna och som jag tänker också bara kan utvecklas mer. Men jag tycker också att det är viktigt att vi gör det här ihop med regionerna, och jag upplever en stor entusiasm från regionerna om vårdkompetensrådet. Ni får skaka diskret på det om ni inte håller med. Jag vänder mig till dig, Ann-Marie. Tack, Maja. Ann-Marie Wennberg-Lärke. Jag tänker på, det pågår ju samverkan kring kompetensförsörjningsfrågor runt om i landet, men alla aktörer deltar ju inte. I det nya rådet, hur ser man till då att alla aktörer faktiskt deltar och att man får den här kraftfulla rådet som man vill se? Mm. Ja, men dels är det ju
vår sammansättning. Jag tycker det är en väldigt smart sammansättning. Det är 14 medlemmar i rådet och de så att säga då täcker, alltså här finns regioner, här finns kommun, här finns lärosäten. Det går över hela landet, hela vårt långa land, så vi har täckt in även glesbygd så att säga och storstad, vilket också är bra. Vi har med generaldirektörerna för UKÄ och för Socialstyrelsen. Så det är en smart sammansättning. Om jag får fortsätta lite på Majas banbrytande där, så tycker jag man har tänkt till väldigt bra vad gäller sammansättningen. Och detta tar ju vi med oss nu och det känns väldigt roligt att vi verkligen har startat nu i sjukvårdsregionerna, vårdkompetensråd, och det har tagits emot mycket positivt kan jag säga. Och då fortsätter vi så att vi knyter ihop alla de här olika säckarna. Och på så sätt, om vi jobbar utifrån så att säga det uppdrag som vi har, då får vi ju med oss det nationella perspektivet och det regionala perspektivet. Och att vi samverkar och samarbetar. Det är det vi ska göra nu fortsättningsvis. Och sen har vi då också tagit oss an, så vi har ett antal arbetsgrupper där vi just precis nu klockan ett så ska jag vara med i en arbetsgrupp där vi tittar just på det här som ni har haft uppe och som är väldigt aktuellt, nämligen AT och BT, eller hur och handledning. Jag menar, där är mycket, dels att ta fram fakta, hur ser det ut idag, hur behöver vi jobba, hur ska vi jobba med handledarfunktionerna, vad behövs där. Så det är många olika saker vi kommer att gå in på här i den grupperingen. Sen har vi en arbetsgrupp som arbetar med fortbildning. Det är ju också någonting som Läkarförbundet lyfter. Och det här är ju också en vad ska vi säga, också viktig fråga, just att få det här knyta ihop det nationella med det regionala. Så att vi ser vårt land, som ju inte är större än Storberlin egentligen, eller hur? Det är ju inget jättestort land, så att vi får det nationella men också det regionala. Och vi har ytterligare arbetsgrupper också som jobbar med angelägna frågor. Så att, och det känns bra, vi kommer samman på ett bra sätt trots nu vi nästan pandemin startar samtidigt som det nationella vårdkompetensrådet startade. Men vi har ändå kunnat ha mycket möten och arbetsgrupper. Tack Anna-Marie. Jag tänkte vända mig till regionerna då. Irene och Monica, vad har ni för förväntningar på det här rådet och vad ser ni att ni behöver från rådet för att det här ska bli verkstad? Ja, min förväntan på det här rådet är ju just att vi ska få ett högre tryck i kompetensförsörjningsfrågor, i kompetensutvecklingsfrågor för vården. Vi vet ju att vi har utmaningar, här talar vi ju om läkarförsörjningen, men vi har ju andra utmaningar, till exempel försörjningen av sjuksköterskor och inte minst ett antal olika specialistsjuksköterskor. Det är oerhört viktigt att vi kan se hur kan vi kompetensförsörja hela den svenska vården på ett bra sätt. Då behövs det goda faktaunderlag, goda prognoser på personalbehov, på dimensioneringen av utbildningar, och därför håller jag ju med Maja. Det är väldigt viktigt att utbildning och kompetensförsörjning inom den offentliga sektorn hänger ihop. Därför att dimensioneringen av både sjuksköterskeutbildningar, utbildningarna av läkare och vilka specialiseringar som blir spelar ju roll för den långsiktiga kompetensförsörjningen. Det här är ju mångåriga utbildningar och därav att faktaunderlagen blir oerhört viktiga. Min förväntan är ju också att vi ska kunna dela goda exempel på ett ännu bättre sätt mellan regioner, kunna samarbeta på kanske ett ännu bättre sätt kring de här kompetensförsörjningsfrågorna, för de är ju avgörande för hälso- och sjukvården. Och att vi helt enkelt får in dem vi behöver. Vi i vårt län har ju valt att avsätta ganska stora summor till kompetensförsörjning som ligger hos vår HR-direktör som sitter i det nationella vårdkompetensrådet för att utbilda handledare. För det är jätteviktigt. Ska vi ha ut fler inom AT, fler inom ST, så måste vi ha välutbildade handledare. Och vi har ett antal olika verktyg som behöver. Men
det vi också behöver, det kanske inte är bara vårdkompetensrådet, utan det är Maja när hon budgetförhandlar här, som måste slå ett slag för att vi ska klara pucken mellan AT och BT. Därför att vi har alla de som utbildas i Sverige, men vi har ju idag också många ungdomar, får man kalla dem det? Ja. Som utbildar sig till läkare i andra länder och sen kommer hem till Sverige igen för att göra sig, för att bli färdiga och komma ut i arbete. Och då blir ju bastjänstgöringen oerhört viktig. Vi startar upp i år. Ja, tack Irene. För jag tror innan du försvinner, Maja, så ska du få ta den bollen. Och jag tänker, idag är det ju faktiskt 50% av läkare som utbildar sig utomlands. Och det är väldigt svårt att göra de här prognoserna också för regionerna. Jag skickar bollen vidare till dig, Maja, kring det Irene tog upp här. Men tack. Många viktiga frågor som Irene tar upp, tänker jag. Men dels så är det ju så förstås att vi behöver få in dem med utländsk läkarexamen på ett smidigt sätt. Och här har det ibland funnits utmaningar kring kunskapsproven. Där har ju Socialstyrelsen ett löpande utvärdering på att det här ska fungera bra. Vi har förstås en dialog med Socialstyrelsen också. Och det är ju utmaningar förstås i det svenska sjukvårdssystemet att vi har så pass många utlandsutbildade. Sen tänker jag både Monica och Irene har tagit upp det här med hur ska vi klara av att ha BT och AT samtidigt. Där tänker jag att den hårda sanningen är att ja, vi måste klara av det. Det är höga förväntningar på regionerna här, men vi behöver ro den här reformen i land som vi ju alla sluter upp bakom. Jag tycker att vi har goda förutsättningar att göra det. Det ska man ju tänka sig att BT, ja, men både förstås gör en snabbare läkarutbildning på sikt, avlastar regionens ekonomi. Vi har haft väldigt konstruktiva diskussioner med SKR om det här och lagt in en lite speciell satsning på AT-läkare i vår senaste goda nära vårdöverenskommelse med lite medel avsatta. Och Irene vet ju att jag är en hård budgetförhandlare, så man vet aldrig vad som händer med. Men jag tycker att den var viktig, att vi fick markera från statligt håll att AT-tjänsterna behöver fortsätta. Det var en relativt ovanlig markering från vår sida, men vi tyckte att den var prioriterad i det här läget just för att det får liksom inte bli hack i kurvan. Vi behöver få igenom studenter på både AT och BT parallellt. Vi har fått in en panelfråga som jag tycker är väldigt spännande. Det är en enkät från Monica, jag har inte glömt bort dig. Du ska få också komma in med ett inspel på vilka förväntningar du har på det här nationella vårdkompetensrådet. Men en fråga här som har kommit in i chatten, det är ju att DLF, distriktsläkarföreningen, har gjort en enkät och de visar att ingen region i princip hade koll på framtida behovet av distriktsläkare. Man hade ingen kontroll på hur många specialister man har, vilken ålder, hur många som snart ska gå i pension och så vidare. Så hur ska man kunna beräkna behov om man inte har koll på nuläget eller vad som är målet för framtida bemanning? Jag tänkte nästan skicka den frågan till dig, Ann-Marie. Kommer man att ha någon slags, hitta instrument för detta så att man får koll på läget? Ja, koll på läget är ju jätteviktigt, eller hur? Och dels har vi ju det här som Socialstyrelsen, det här planeringsstödet. Socialstyrelsen kommer ju varje år just med en går igenom och kommer ut med hur läget ser ut. Och sen har vi också möjligheter, just nu så gör vi en, och vi kommer att göra det, vi har ju så att säga i vårt uppdrag så ligger alla 22 legitimationsyrkena inom hälso- och sjukvården. Och då kommer vi också göra olika typer av flödesmätningar, och vi är mitt i en flödesmätning vad gäller just läkare. Så att det är sådant som vi också måste ha med oss. Och sen vet jag att SKR också gör och tar fram olika faktaunderlag. Det handlar väl lite grann om att den ena handen måste veta vad den andra gör. Eller hur? Alltså vi måste ju koppla ihop det här så att vi har det här sammantagna insikten om hur ser det ut. Och så det måste vara, det vi har pratat mycket om, den här samordningen byggt på fakta. Och när man har det, då kan man ju verkligen sätta ner foten och komma och säga att här och här ser vi att det finns en potential med mera. Och hur tänker ni kring de utrotningshotade specialiteterna? Alltså hur säkerställer man att man får en bra
kompetensförsörjning i balans. Det vill säga, vissa har gott om specialister, andra är utrotningshotade. Hur planerar man för det här och hur tar man ansvar för det? Ja, men det här måste man ju ha med sig i det här faktaunderlaget, eller hur? Och det är ju alltså väldigt viktigt att veta vem och vilka går i pension. Hur ser det ut med att man kanske slutar? Så vi måste ha med oss allt det här. Och sen så handlar det också om, det kommer ju till, hur jobbar vi med kanske nya typer utav också specialiteter? Det är också någonting som vi får med oss. Så vi måste ju ha i rådet också kontakt. Förutom det vi har pratat om, så måste vi ha kontakt med professionsföreningar också, för att just vrida och vända på de här frågorna. Men fakta är viktigt. Sammanhållen fakta. Och nu, Monica, Region Sörmland. Vill du tillägga någonting när det gäller det nationella vårdkompetensrådet och vad gäller era behov, så att ni får det stöd som ni behöver? Vi har visserligen varit inne på det ganska mycket, men det handlar ju både om det regionala, men det storregionala, alltså sjukvårdsregionerna också, och det nationella, hur vi binder ihop det. Jag tyckte Ann-Marie också var inne på det nu, i hela den delen som hon pratade om. Och när vi tittar också i vår sjukvårdsregion, så har vi ju två läkarutbildningar, och det är också där, hur ska vi kunna samarbeta istället för att kanske konkurrera med varandra, och se till att vi får också de utbildningar som vi också behöver i hela Sverige. Och det var det jag tänkte också. En av mina tankar runt omkring, det är ju liksom det här med hur ska vi kompetensförsörja oss, och titta på de här bristspecialiteterna som inte finns knappt att tillgå för någon region, inte ens för de större. Och det behöver vi titta på, hur vi ser till att det blir en bra planering och dimensionering utifrån det som vi också behöver. Så det är egentligen det som är mitt tillägg, så att säga, att jag ser också behovet att knyta upp det regionala, storregionala och det nationella, som jag tror kommer att ske på det här sättet. Så det tror jag är väldigt bra. Innan vi går vidare till den avslutande delen, så tänkte jag vända mig till Sofia Staler-Rydgren, Läkarförbundets ordförande. Vad säger du nu om de inspel du har fått kring det nationella kompetensrådet, och hur ser ni från Läkarförbundet på vilka förväntningar har ni framgent på rådet? Jag tycker det låter väldigt positivt. Vi har varit inne på prognosverktyg, hjälp att lägga kartan, kan man väl säga. Det är väl lite grann pratar om. Vad finns det för behov? Var finns behoven någonstans? Sen tror jag också att man behöver titta på riktningen, så att säga. Det tar rätt lång tid att utbilda läkare från dagen man börjar på grundutbildningen till det att man är specialist. Man måste ha liksom en liten framtidssyn, var är hälso- och sjukvården på väg någonstans. Jag tror också staten har en stor och viktig roll att fylla i det, kartläggningen och riktningen. Så att jag har väldigt mycket som jag tycker låter väldigt positivt. Ann-Marie har varit inne på liksom kontakten med professionsorganisationerna för vår del, då, oss Läkarförbundet, där vi har saknat lite grann att kunna sitta med i Nationella vårdkompetensrådet. Sen vet vi om att nu kommer vi delta till exempel i en av arbetsgrupperna, så det ser vi ändå som positivt. Men det är ett litet medskick inför framtiden och den framtida sammansättningen så småningom. Tack. Jag läste i ett nummer i Sjukhusläkaren i januari, så var det frustrerade specialister. De hade en genomgång av kompetensförsörjning utifrån olika specialiteter. Och där fanns det många specialistläkare som upplever att de blir tillfrågade, men de får ändå inga mandat, eller professionen får liksom inte vara med i diskussionerna, utan känner sig ganska överkörda. Hur ska man ta med professionerna i det här arbetet och faktiskt se till att de kommer med i de här diskussionerna? Någon som vill ha bollen? Irene? Men vårdkompetensrådet och hur man arbetar på nationell nivå kanske Ann-Marie får svara på. Men det är ju oerhört viktigt hos oss ute i regionerna, med nära samverkan med de fackliga organisationerna. Inte bara med Läkarförbundet eller Stockholms läkarförening i vårt fall, utan även med Vårdförbundet och Kommunal kring kompetensförsörjningen av hela hälso- och sjukvården. Och jag uppfattar ju att vår HR-direktör ligger väldigt nära i
arbetet med de här frågorna. Och att vi har gjort analyser av vilka brister som vi behöver särskilt satsa på. Vi har avsatt särskilda pengar för utbildning av både när det gäller specialistsjuksköterskor och specialistläkare, där vi uppfattar att vi har en bristsituation och där det är en pågående dialog. Det kan säkert bli mycket bättre, men det finns inga genvägar, tror jag, utan att man måste ha med professionerna i arbetet framåt. Bra, det låter bra. Vi ska gå till den avslutande delen i den här diskussionen, och det handlar om arbetsmiljö och villkor. Frågan om läkares arbetsmiljö har också funnits med länge. Upp till en tredjedel av läkarna ägnar sig åt administration på grund av ökade krav på mätningar och redovisningar och uppföljningar. Vi har många som inte jobbar heltid. De jobbar deltid, och det gäller särskilt i primärvården. Läkarförbundet har ju en lista på skarpa förslag, och jag bad er tidigare att ni skulle fundera över hur ska man få unga läkare att vilja stanna kvar i det här yrket. Det är många som slutar. Det är många primärvårdsläkare som inte orkar jobba heltid och som väljer kanske att inte vara specialister i allmänmedicin utan börja jobba på myndigheter eller försvinner ur primärvården. Så jag bad er tidigare att ni skulle komma med 3 skarpa förslag på hur man ska förbättra arbetsmiljön så att fler läkare och specialister faktiskt är kvar och att arbetsgivare faktiskt blir attraktiva arbetsgivare. 3 skarpa förslag, Ann-Marie. Ja, men ja, jag har med mig 3 skarpa förslag. Men vi har ju delvis varit inne på detta, skulle jag vilja säga. För att under pandemin så har vi ju sett hur professionerna har blivit synliggjorda på ett sätt som inte tidigare. Och vi har ju varit inne på det, att just vara med i diskussioner och beslut och i dialog och så. Att den där är ju mycket, mycket viktig. Och sen, det här är en av, så det är ett av mina skarpa förslag, och jag har länge ansett det här. Alltså vi är sönder överadministrerade i sjukvården, och vi har också sett under pandemin att väldigt mycket av detta kan faktiskt tas bort utan att det gör så mycket. Och sen också att man har och arbetar så att just, och här nu just vad gäller läkare, att man får ägna sig åt det som är kärnuppdraget, det vill säga sjukvård, patientnära vårdarbete. Men för oss inom universitetssjukvården så handlar det ju också om det här som vi kallar för FoUUI, alltså forskning, utbildning och innovationer. Det är ju viktigt. Och sen också fortbildningen. Vi måste få till en fortbildning värd namnet, kan jag säga, i vårt land. Och där handlar det också om samordning och hjälpas åt. Det finns många goda exempel från våra olika regioner som vi kan lyfta upp. Men vi behöver göra det, absolut. Och sedan också det här med att få till ett hållbart arbetsliv, yrkesliv. Och då är just det här med avlastning av administration som Läkarförbundet ju pratar om väldigt viktigt. Nu måste tiden gå jättesnabbt här. Tack, Ann-Marie. Det finns jättemånga frågor som kommer in på chatten. Det handlar också om hur ska vi få med den privata vården och vilket ansvar ska vi ställa på den privata utföraren när det gäller sidoplaceringar för ST, forskning, utbildning och så vidare. Vi hinner inte med den frågan. Vi fortsätter här med skarpa förslag när det gäller arbetsmiljö. Jag får be er vara väldigt korta nu, men ni har ju funderat noga på de här delarna, eller hur, Irene? Vad säger ni? Ja, jag tror att den viktigaste åtgärden är att delegera mycket mer av beslut till verksamhet. Patientnära ska beslut fattas. Minska toppstyrningen helt enkelt i vården, både från oss politiker och från höga chefer i verksamhet. Det andra handlar just om att minska administrationen, minska belastningen, både genom effektivare system som pratar med varandra, men också genom samordning av krav. Det är otal myndigheter, det är vi i regionerna, och alla lägger man väldigt mycket administration på vården. Den måste minska. Det tredje
tror jag handlar om att ha fler mer fast anställda, färre inhyrda. Därför att ökad kontinuitet och stabilitet i ett arbetslag förbättrar arbetsmiljön och, men också patientsäkerheten. Tre skarpa förslag och det sista som vi inte fick svara på. De privata måste med i både forskning och utbildning. Punkt. Tack. Monica Johansson. Tack. Ja, de privata måste med. Jag håller med. Det är faktiskt viktigt. Tre skarpa förslag. Administration förstås har ju ni varit inne på tidigare. Vi har satsat hårt på medicinska sekreterare tidigare i Sörmland. Vi fortsätter med det kan jag säga. Men också så köper vi nu också in nya system som ska bli betydligt mer användarvänligt, modernt kanske man också ska uttrycka sig i de delarna. Forskning, utbildningsuppdraget är ju otroligt viktigt. Allt ifrån så att säga både den möjligheten där man själv kan kompetensutbilda sig, men också att vi också har goda handledare som också tar hand om dem som kommer in i vår organisation. Sen har vi faktiskt ett skarpt förslag som vi håller på att jobba på. Vi är inte mål långt därifrån, men vi har startat. Och det är till exempel inom primärvården med 1500 listade per läkare. För det tror jag är det här, precis det här med både kontinuiteten och det som kommer att vara så viktigt. Bra samarbete med de fackliga organisationerna. Vi har gott samarbete med SYLF och SVAM och distriktsläkarföreningen och så vidare. Så att jag tror att de här sakerna är också precis minst lika viktiga för att fortsätta utveckla vården tillsammans. Tack. Mm. Tack. Ja, tiden är redan, vi har dragit över lite grann. Jag vill ändå ge det sista ordet till Sofia Rygen-Stahle som får den digra uppgiften att kort sammanfatta den här paneldiskussionen. Och vad tar ni med er Läkarförbundet? Ja, jag har tjuvskrivit lite grann här på sidan för att komma ihåg allting. Det var väldigt mycket bra medskick. Jag uppfattar att vi i grunden är överens om att staten måste komma in för liksom, hjälpa till med bra prognosverktyg, se till att vi kan samordna och dimensionera så att vi säkerställer en kompetensförsörjning som ligger i balans i hela landet. Och grunden är ju att vi vill kunna erbjuda en tillgänglig och jämlik vård över landet. Lite extra roligt tycker jag det är att vi ändå lyfter fram de här bitarna som handlar om att behålla personal. Kompetensförsörjning handlar ju både om att säkra att det finns en bra flöde, en bra progression så att man blir färdig specialist. Men också att man är en bra arbetsgivare så att man vill stanna kvar och arbeta. Sen är det, tänker jag att läkare har en bred arbetsmarknad och gör en fantastisk insats även om man jobbar på till exempel myndigheter. Lite extra varmt om hjärtat ligger fortbildning. Jag tror det är viktigt för hälso- och sjukvårdens utveckling i stort, men också i att kunna behålla personal så man känner sig nöjd med det arbete man kan bedriva. Och extra plus i kanten tycker vi alltid att det är med 1500 listade per fast läkare i primärvården. Så ett jättestort tack. Vi har fått mycket bra inspel tillbaka och vi kommer fortsätta vårt arbete för att säkra en kompetensförsörjning så att det finns specialister att tillgå i hela vårt avlånga land. Ja, då vill jag också passa på att säga tack så jättemycket för alla er som har medverkat och i den bästa av världen så ses vi kanske om ett år igen och får höra hur arbetet går för Nationella vårdkompetensrådet och för om det har blivit mer koll på läget och om vi kan se strategier och strukturer för en bättre kompetensförsörjning i balans. Stort tack till er alla. Hej då. Tack. Hej.